Tjena Simon här och välkomna till... Ja, sju fakta och eh, två lögner så eh, jag blev blivit utmanad av Joel Karl att göra den här videon. Så eh, självklart kommer jag göra den. Det tog bara lite tag för att komma på lite saker och jag har haft ganska fullt typ på så men eh, den här eh, lilla challengen, om man ska säga, går ut på att man ska ställa sju stycken påståenden av sig själv Medan två stycken av dem är falska Så det har inget med Minecraft att göra eller någon fråga jag nu, jag vet inte riktigt Men, äh, ja och äh, Som de andra youtuberna inte har gjort är att äh, jag har gjort så här. att äh, Om ni går in på länken i beskrivningen Och äh, skriver i vilka två påståenden ni tror är falska Och äh, även ert youtube-namn, Minecraft-namn Och äh, något annat så äh, Ja, jag ska berätta att eh, om ni skriver in ett Minecraft-namn där med så har ni chans att vinna ett kit. Och eh, jag kontaktar er via youtube först för att... Eh, ja, om ni har rätt på vilka två stycken som är falska såklart, annars får ni inte Så eh, om ni... Jag kommer låta iväg ett eller två kit, jag inte riktigt bestämt. Så om ni vill ha chans att vinna det kitet så eh, skriver ni in eh, de två posterna ni tror är falska och att Minecraft-namn det i länken i beskrivningen och eh, jag kommer senare göra en video där jag typ visar hur många procent det var som röstade på alternativen och sånt, så eh, vi börjar med det här nu då. Ja. 1. Jag har aldrig varit på ett stort LAN, till exempel som DreamHack och kula lanet och sånt. 2. Eh, Min första server som jag hade med X-Ways var hostad på samma dator som eh, XForce var innan eh, vi bytte till en onlinehost. 3. Jag har aldrig fått ett A på ett prov i skolan. 4. När den här videon görs är jag 168 cm lång. 5. När jag såg Minecraft för första gången så tyckte jag att det såg riktigt dåligt ut och jag tyckte inte att jag ville spela det. 6. Eh, jag avskyr glass. 7. Jag har aldrig varit i varken Finland eller Norge. Så ja, där har ni påståendena. Gå in i länken i beskrivningen och eh, där kan ni eh, jag fyller det? i det här och så har ni chans att vinna KITS. Så, eh, såklart så kommer jag också utmana några och de jag utmanar är Isak Master eller The Isak Master, Xtreets. eller Xtreets TV, x -ways, eller Calvin <laughs> och eh, Mr Parvet för 345. eller Parvet för 345. och även Terrius HD så eh, om ni känner för att göra en sån här video, ni behöver inte det, men så kan ni gärna göra det här. Så får ni ha det så bra, och så ses vi i nästa video. Och kom ihåg att gilla denna videon om ni tyckte att den var bra, för det har tagit ett bra tag att komma på alla de här påståendena. Så ja, ni får ha så bra, så ses vi i nästa video. Gå in på länken i beskrivningen för att få chans att vinna ett kit. Så ha det bra, hej då!